Den svaga punkten som på nästan alla Jaguarer är, jag tror att Lennart redan kan gissa här, jag tror att han vet att det är taket. Och där ser ni att på denna bilen så i för ett halvår sedan när jag köpte bilen så var det ett minimalt släpp i taktyget. Men en varm dag så plötsligt så lossnade hela främre hälften, så därför sitter du nu uppe med nålar som ni ser. Nålarna är ju det enda sättet att göra en fusklagning som inte förstör någonting, för att limmar man på det här befintliga tyget och förstör man skivan så att man aldrig kan limma det ordentligt sen. För att göra det med framgång så bör man helst ta ut en ruta, antingen fram- eller bakrutan. För det är så att den här skivan som ni ser här, den är liksom stucken in på några kanter här, den ligger som, ja. Så när man väl har fått av rutan så kan man, och tagit av solskydd och sidopaneler och sånt, då kan man liksom dra ut skivan nästan som en byrålåda. Engelsmännen som säljer sådana här innertaksskivor, de vill gärna ha det till att det går alldeles utmärkt att ta det genom dörren. Det är fruktansvärt svårt och går nästan aldrig bra, för att skivan är så pass styv att få ut och framförallt in genom de här smala dörröppningarna, då knäcker man oftast skivan. Vi gör det alltid genom att ta ut en ruta. Och då ser ni här att det har vi lämnat in den här skivan och fått den omklädd. Nu är den så fint paketerad. Vi har lämnat den till en sadelmakare här nere i Malmö som har klätt den med nytt tyg. Och nu ska vi då börja sätta ihop bilen igen. Men det är detta som måste till alltså. Det är därför det är ett relativt dyrbart jobb. Att man måste liksom plocka ner allting som sitter runt, ta ut en ruta och sen så klä om skivan eller byta ut den. Det finns ju nya skivor också att köpa till relativt bra pris. Problemet är att frakten från England på en sån skiva är ju väldigt, väldigt, väldigt dyr. Här ser ni att vi har plockat av alla de här solskydd och alla sådana saker. Och så ser ni också de här kanterna som liksom håller uppe tyget. Den är liksom instoppad här under de här fläbbarna här. Detta ser alltså likadant ut på nästan alla Jaguar-modeller från, ja, från XJ serie 1 och kanske ännu äldre. Att man har en skiva av en sorts glasfiberförstärkt pressad papp eller fiberskiva. Och sen är den klädd med ett väldigt speciellt tyg här. Och det man då säger när tyget börjar lossna, det är ju att man tror ju att det är limmet som har släppt. Det vill säga att det här tyget har släppt från skivan. Riktigt så enkelt är det inte, utan det är det tunna, tunna skumgummiskiktet som är liksom en del av tyget på rullen. Det löses upp av ålder. Så att det som händer är inte att limmet lossnar, utan det är att det här mellanskiktet, mellan det här tyget som vi ser och skivan, att det helt enkelt löses upp. Och det innebär ju också att man kan inte limma tillbaka det befintliga tyget, för att nummer ett så blir det alldeles knöligt för att skumgummiskiktet saknas. Nummer två så träcker ju då limmet igenom det jättetunna tyget så att det ser för jävligt ut. Och sen kan man ju dessutom inte göra det ordentligt sen, för sen sitter ju tyget så hårt fast i skivan att det nästan är omöjligt att få av det. Så att nödlösning är tyvärr den enda gångbara, är ju små nålar. Och en ordentlig lösning är att antingen byta tyget eller hela skivan med tyg och allt.